Hej mina vänner igen. Det är Adla på sidan. Välkomnar er i en ny föreläsning i min serie av föreläsningar om den mänskliga utveckling. Jag har gjort en enda föreläsning hittills som hade var delade i två föreläsningar. 1A och 1B. Och jag pratade allmänt om mig själv lite grann i början. Sen jag pratade om varför jag har det här serien av föreläsningar. Sen jag hade en separat del där jag pratade om min metodik när det gäller hur jag analyserar, eller jag kommer att analysera de olika ämnen som vi kommer att prata om under serien. Det här andra föreläsningen nu. Och av den här serien som jag ska lägga på min personligt Facebook-sida som heter Universal Inspirations Swedish, och det är på svenska. I den här föreläsningen jag ska prata mer om succé. Om succé. Och jag har plan på att göra några sådana föreläsningar om succé, men i det här första föreläsningen i ämnet jag vill gärna försöka reflektera mer på vad betyder det här ordet. När man kan kalla något som man har gjort i livet som succé. För man kan göra olika grejer i livet. Man kan åstadkomma mycket. Man kan åstadkomma mycket goda grejer i livet. Man kan ge människor lyckan. Man kan lyfta upp mänskligheten. Och det är en succé, utan tvivel. Men man kan också göra mycket ont i världen. Man kan orsaka stora problem i världen. Man kan göra så fruktansvärda brott och tror att han gör succé. Och den största och mest lysande exempel på hur succén i onda projekt kan aldrig kallas för en succé. Jag menar, nazisterna i andra världskriget hade en jättestor plan på att eliminera alla judar från den europeiska kontinenten. De lyckades delvis med att mörda mer än 6 miljoner judar i deras koncentrationsläger. Kan man kalla sånt för en succé? Kan man kalla sånt ont projekt för en succé? Jag har inget tvivel på att de som satt och planerade det här stora brott mot mänsklighet under en viss tid kanske kände de att det var en succé. Att de har lyckats med deras onda mål. Men oavsett, det har aldrig varit en succé redan från början. För alla onda projekt kan aldrig kopplas till en succé. Och det var för det jätteviktigt i början att vi försöker titta på begreppet succé och komma överens om vad innebär succé för oss. Jag ska titta på 4 viktiga aspekter i mina reflektioner. Den första
har med humanism att göra. Alla projekt som hävdar inte vår humanism och lyfter upp den kan inte kallas för en succé. De projekt som inte på något sätt hävdar vår moral, förstärka våra relationer till varandra, bygga bättre global mänsklig liv, förstärka vår broderskap, systerskap i världen. De projekt som kan inte uppfylla sådana grejer kan inte kallas för en succé. Och alla projekt som inte kopplade till de stora humanistiska mål som vi har i livet, både individuellt och kollektivt, kan inte kallas för succé. Så det är första aspekten. Jag ska gå i detaljer sen, men jag tänkte bara lista dem. Den andra aspekten som är viktig är kontinuitet i vårt projekt. För om man lyckas tillfälligt en gång bara och sen kan inte gå vidare med sin succé, kan inte kalla vad han gör eller hon för en succé. Den tredje komponenten har med sanningen eller har med hur mycket det är succé som vi har är riktigt och inte illusion bara. Och hur vi gör när folket kommer med förslag på projekt. Ska vi svälja deras projekt utan att tänka och värdera detta och se om det är en sann projekt, att det finns en realitet i den, eller är det bara en bluff. Det finns tyvärr massa bluffar i världen. Det är många projekt som rör sig idag, som lovar snabbt pengar, som lovar snabb rikedom, och på slutet man ser det bara en falskhet. Så det är viktigt. Den fjärde komponenten har med hur de här olika projekt är kopplade till en total syn på livet, en total filosofi, en helhet i vår relation till vår själva, till världen omkring oss. Jag ska börja nu gå igenom alla de här 4 punkterna med lite mer detalj för att förklara dem bättre. Förresten, jag spelade här videon ungefär klockan 1 på natten. Jag har redan gjort 2 föreläsningar idag på eftermiddagen. Och när jag gjort detta på natten så jag kanske det verkade väldigt tyst omkring. Men jag tycker att det är bra tid att kunna också göra något. När barnen sover och vi har lite friare tid. Ja, det är första aspekten. Koppling till humanism. Man kan göra olika succéer i världen. Eller man kan göra olika grejer i världen där man hävdar att man har succé. Man kan ha olika aktiviteter. För att få pengar och prestige i livet. Men i alla, en fråga kanske man får fråga sig själv. I alla sätt att tjäna pengar,
har med humanism att göra. Är det inte så att det finns vissa aktiviteter som man gör för att tjäna pengar som kan verkligen drabba andra människor, eller som är baserade på att utnyttja andra människor? Jag kan ta några exempel på sådana aktiviteter som vi vet att det bygger på att utnyttja andra människor och deras svaghet och deras behov för pengar. Vi tar till exempel prostitution som är ett stort problem faktiskt. Unga tjejer och även unga killar som tvingas in i en verksamhet som är totalt omoralisk, som bygger på lidandet av unga tjejer, unga pojkar. Och som tar inte hänsyn till alls att de här människor är svagaste i samhället, särskilt kvinnorna. Kan man betrakta en person som gör pengar på det här sättet, kanske har haft stora framgångar med mycket pengar, kan vi betrakta sådana människor och vad de gör? Kan vi betrakta vad de gör som en succé, som är något att vara stolt över? En fråga. Kan vi på något sätt se på de människor som gör pengar inom pornografisk industri som hjältar när deras pengar är baserade på utnyttjande av andra människors svaghet? Och det är inte som jag säger så. Det är inte alla på sidan som säger, utan det är de människor som lever det här verkligheten. Ingen kvinna i världen hamnar i prostitution för att hon tycker att det är roligt verksamhet. Utan det ofta handlar om kvinnor som är i behov av att försörja sig. Kvinnor som har inte bra utbildning som de kan stå på. Och kvinnor som i verkligheten väldigt svaga för att kunna stå. Den pornografiska industrin, som är jättestor industri, det är kolossala industrier. Jag tror att det var 10 år sedan jag har hört siffror på att den pornografiska cinema i USA har omsättning på 8 biljoner dollar per år. Så vi pratar inte om små aktiviteter. Vi pratar om aktiviteter som är kolossala i sin storlek. Och det har kommit många tillfällen där människor som har varit och jobbat i den här branschen har avslöjat sanningen. Jag har sett en video några månader sedan som gjordes om en tjej som gick i den här branschen, pornografiska filmer i Hollywood. Och hon blev väldigt uppskattat i branschen i alla fall. Fått mycket pengar. Blev jättestor stjärna. Men hon bestämde sig att enough is enough, som de säger. Hon gick ur det här och började prata om verkligheten i den här branschen.
Och när man hör hennes saga, man känner skam över att sådana aktiviteter tillåts. Väldigt fruktansvärda beskrivningar av hur de här tjejerna behandlas som bara som ting. Och att allt det här som man ser på filmerna är bara falskhet. Och hur de utnyttjas, och hur de tvingas göra grejer som är nästan man skäms att nämnas. Kan man betrakta en person som gör pengar i branschen att han har gjort en succé? Omöjligt. Kan inte bli. Och vad jag avslöjade just i det här fallet, att det här tjejen som började lämna den här branschen, började prata om detta. Hon var inte så att hon misslyckades, utan hon blev jättestor stjärna. Hon kunde ha fortsatt med det. Så när det här kommer från en person som har nått toppen i branschen, då vad hon säger är väldigt, väldigt originellt och väldigt trovärdigt. En väldigt, väldigt fruktansvärd beskrivning av hur jag menar, jag undrade när jag lyssnade till hennes saga vilka typ människor som verkligen gör de här filmerna. Och vad finns gräns för deras galenskap? Det finns andra områden också. Med gambling eller speleriet. Det är också en grej som man gör, som jag tycker, att basera också på utnyttjandet av människors längtan för snabba vinster, för att göra karriär väldigt snabbt. När jag läste svenska första åren i mitt liv i Sverige, jag träffade en väldigt intelligent kvinna. Hon var min lärare, svenska lärare. Och jag kommer ihåg att hon sagt något om det här med gambling, eller att spela. Hon sa att hon har förlorat så mycket på det här att spela, att det var inte klokt alls. Och det är sant. Flesta av människor känner ingenting på det. Och sen man plockar några personer och sen ger dem några miljoner och säger titta, de har lyckats. Är pengar i speleriet bra pengar? Jag tror inte. Och alla religioner i världen, alla religioner förbjuder eller har väldigt, väldigt negativ syn på prostitution, på pornografi och på speleri. För alla de här områdena bygger på att man utnyttjar vissa drifter hos människor för att tjäna pengar på det. Och man kan inte hävda att det bara man uppfyller ett behov. Det finns stor skillnad mellan behov som är, jag menar, det är jättestor skillnad mellan att sälja bilar till människor och att sälja kvinnor till människor. Det är stor skillnad mellan att uppfylla ett behov som att äta mat eller att bygga hus. Okej?
än att fylla ett behov för vissa människor för att få deras sexuella luster uppfylls genom prostitution eller genom pornografisk industri. Eller att man lurar de här stackarna för att tro att de kommer att bli rika bara för att det fanns någon som blir rik av det här. Men till exempel när man tittar på andra som har gjort. Om man tittar på vad Bill Gates har gjort i världen. Visst, han uppfyllde ett behov. Det är personliga datorer. Men det är helt annat typ behov. Det är väldigt, väldigt legitim verksamhet. Och det är klart att Bill Gates och hans företag och de pengar han samlades bygger på en mänsklig fokuserad aktivitet. Det är en grej som gör oss allihopa bättre. Och det har gjort oss bättre. Det är samma med Steve Jobs och hans Apple-företag. Det är samma med de som byggde Google och de som bygger reella projekt. Så det är första. Det är jätteviktigt att när man får möjlighet att göra något, att man tittar på vad man gör. Hur mycket av det här är kopplade till områden där människor utnyttjas. Som till exempel prostitution, pornografi och speleriet. Och man ska aldrig luras och tro att de är bra grejer eller bra områden. Jag vet att det tyvärr att man ibland lyfter upp sådana människor som har varit eller byggt deras förmögenhet genom att sprida pornografi eller pornografiska filmer eller sprida prostitution i världen. Jag menar, det finns städer i Europa, till exempel Berlin, Amsterdam, där det är tillåtet att eller där det är prostitutionen är tillåtet. Men det betyder inte att det är okej. Tack och lov i Sverige vi har väldigt bra koll på de här områdena. Och det är något som är jättebra i Sverige. Och vi har till och med svensk lag straffar även män som köper sex. Och det är på det här sättet man minskar prostitution. Och som jag sa till er, att det är konstigt att man lyfter upp ibland vissa människor som gör sådana grejer och presenterar dem som är hjältar i vårt moderna värld. Det är lite en häckleri där. Att man belönar någon som utnyttjar kvinnor för att vara en hjälte. Ja. Så det första vad jag säger och jag pratar inte om när jag pratar om pornografi och pornografiska filmer. Jag pratar inte om den mera seriösa cinemaindustri i USA, Hollywood och sånt. Det finns mycket som är bra där. Jag pratar om den komponenten genom det här industrin som är riktar sig åt pornografisk produktion. Den andra aspekten
som är viktigt att titta på. Det här med kontinuitet. För det finns många som blir lurade för att göra snabba pengar. Och man går in och sen får väldigt snabba grejer gjorda. Så kanske fixa en väldigt bra deal och få några miljoner på en gång. Men det blir sista gången, för ofta de här snabba pengar, de här snabba succéer bygger på ofta det handlar om att bryta mot lagen eller göra något som är olagligt. Sedan de här snabba pengar är passerade på riktigt långvarig, riktigt bra affärsarbete. Utan det är mycket, det handlar om illegala verksamhet nästan, knark och liknande. Eller man använder olagliga metoder för att flytta pengar eller skaffa pengar. Kan det kallas detta för en succé om det är något sker väldigt snabbt och sen man förlorar allt? Nej. En riktig succé bygger på att en kontinuitet och utveckling hela tiden. Jag menar, Bill Gates gjorde sitt arbete över hela sitt liv. Det är inte så att han bara fått pengar plötsligt och sen allt försvann. Utan det handlar om att han hade långsiktig strategi och han byggde sin imperium steg vid steg. Det är samma med Steve Jobs och samma med alla seriösa affärsmän. Och jag menar inte alls att man ska inte som affärsman ta risker. Det är klart att man tar risker. Jag tog affärslivet som ett exempel, så man kan applicera detta på olika områden. Det är klart att Bill Gates tog risker. Men det är skillnad mellan att man tar risker men att man för att få snabba pengar bryter mot lagen och använder olagliga metoder. Så den andra kriterium för att kunna inse att en succé är riktigt är att den har kontinuitet. Det är samma med känslan, viljan att lyckas i till exempel Hollywood. Det är många tjejer i världen som drömmer att bli stjärnor i Hollywood. Och det finns många svenska tjejer också som vill gärna bli stjärnor i Hollywood. Och vissa av dem lyckas med detta. Men det handlar inte om att ha bara en enda roll och sen efter det här ingenting. Det finns kvinnor som får möjlighet att spela en bra roll och sen gör man detta och sen försvinner hon från det här området. Och farligast är det här att många av de tjejerna som reser dit, det finns hela tiden risken att om man inte etablerar sig bra där, att man glider till den pornografiska sidan av Hollywood eller det här undre världen av Hollywood. Och det kan inte kallas för en succé. Jag menar om en svensk tjej eller vilken tjej som helst i världen åkte till Hollywood och sen gjorde en bra film en gång och sen efter detta gjorde ingenting eller var tvungen att gå ner och börja tänka på de andra aspekter eller andra filmer som är mer pornografiska filmer. Man kan inte kalla det för en succé. Och det här är väldigt viktigt för man får hela tiden vara försiktig med att bli lurad åt fel håll. Och jag kan för de här riskerna finns. Jag kan ta ett saga som har
hårt från svensk tjej. Som jag träffade någon gång i Sverige. Och det var en sån riktigt vacker tjej. Fin tjej, lång och smal. Blond hår. Jag träffade henne efter att hon kommit från Los Angeles. Och hon sagt till mig hennes saga. Och det var så att hon åkte till USA för att göra något där. Och fått en liten del en liten film eller kanske inte ens lyckas med detta, men i alla fall vad hon sa till mig att hon istället erbjuds en roll i pornografiska industri. Men det killen, eller det tjejen var väldigt smart och visste att det är inte vägen som hon vill, utan hon gick dit för att vara riktigt Hollywoodstjärna. Så hon drog sig tillbaka snabbt, lämnade allt och kom tillbaka till Sverige. Och jag beundrade henne för det här beslutet, för att dra sig från det här utan att bli offer för sådana grymma människor. Är succé i sig själv. Och jag är säker att det här tjejen i Sverige, oavsett vad hon har gjort tidigare, senare, det är klart att hon har säkert att hon har lyckats med, för hon har det här möjlighet eller hon har det här karaktär att bedöma grejerna på rätt sätt och att dra sig från en projekt som man ser att det är inte en projektet som man gick in, är väldigt viktigt. Det är ett bevis på att man är vaken och man vill gärna ha en riktigt succé som har kontinuitet i detta. Och att man skiljer mellan olika typer av projekt. Så det här med kontinuitet, att du ska verkligen inte bara lyckas en gång, utan du lyckas på längden. Om du är businessman, om du vill vara i branschen av cinemabransch. Till och med ingen forskning. Jag menar, det finns historier av vissa forskare som försökte lura sig in i systemet och sen de gjorde inte jobbet på rätt sätt som bara försvann från forskarvärlden. Det är ingen succé, utan en succé i forskarvärlden handlar om att du håller kontinuitet på längden. Så det här andra aspekten är väldigt viktigt. Och man hela tiden måste vara säker på att den succé som man gör är att den kommer igen och igen, att det inte bara är en engångstillfällighet. För engångstillfällighet är inte riktigt succé. Det är samma med militären. De stora militära ledare i världen har det här karaktären att de har lyckats inte bara en gång, utan de har lyckats vinna en slag efter slag efter slag efter slag. Det var för man kom ihåg en person som den tyska generalen Rommel till exempel, som var väldigt framgång i alla sina slag. Napoleon Bonaparte, ett stort namn. General Patton i USA. Vad märker de här personer? Ja, de lyckas kontinuerligt gång efter gång efter gång. Så det är inte en gång att bara
Så succé är väldigt kopplade till kontinuitet. Ja. Den tredje element som är mycket viktigt att titta på när man värderar sin succé, eller om man bedömer att vad man gör är en succé, har med om det är en riktig succé eller om det är en illusion. Och det här är kanske en komponent som är väldigt viktigt att titta på längden. Det här är väldigt viktigt, och det är ett område som faktiskt är väldigt roligt område. Och många människor betalar väldigt högt pris för att de är drivna av deras emotionella krafter och blir offert, väldigt enkelt offert till de till de onda människor som är tränade på att kunna känna på människor väldigt lätt, och vet att det finns de här människor som är verkligen springer blind åt rätt håll, fel håll menar jag. Och varför det är så viktigt? För ibland i vårt liv vi blir lurades till en falsk dröm eller en falsk projekt. Och utan att tänka djupt, vi följer våra instinkt. Och vi kanske spenderar några år i vårt liv. Vi springer efter det här luften som har inget grund. Och sen efter några år, vi vaknar. Och det är redan för sent. Vi upptäcker på slutet att vi bara sprang efter en grej som aldrig fanns. Och detta kan hända på en individuell nivå, och det kan hända på kollektiv nivå. Jag menar, det här utopi eller det här galna drömmen som nazisterna hade på andra världskriget, eller för tyskarna, när de pratade om 1000 Reich eller det nya Tyskland som ska vara i 1000 år. Många tyskarna blir berusade av de här luften av vad nazisterna har lovat. Och de tappade koppling till realitet. Och trots att det fanns varningssignaler under resan, de flesta av tyskarna valde att inte se sanningen tills att det var sent. Och då betalade alla priset för det. På individuell nivå, det sker varje dag. Varje dag luras människor till att tro på drömmar som inte finns. Jag måste hävda något här som är väldigt viktigt, eller förstärka något som är väldigt viktigt i min diskussion. Det är stor skillnad mellan att ta risker och att springa efter falskhet. Det är klart att du kan aldrig uppnå dina mål i livet om du inte tar vissa risker. Det är klart. Och vi kan inte avancera i livet om vi inte är riskbelägna, om vi inte är villiga att ta risker.
Och de som är inte villiga att ta risker, de är dömda för misslyckandet hela tiden. Utan att ta risker, utan att ta initiativ i livet, utan att försöka göra något. Du kan inte påverka livet i en människa. Och det här serier av föreläsningar som jag var ett exempel på det. Jag menar, jag vet att jag tar en viss risk när jag pratar på det här sättet. För det kan vissa människor kan bli irriterade av det här. Jag vet aldrig vad kan hända i livet. Men om jag inte gör så, om jag inte tar den här risken och börjar prata om mina idéer, jag kommer att lämna det här livet och har inte uppfyllt en rejäl dröm eller en riktig dröm med mig själv. För det är att kunna presentera mina idéer till världen. Så man måste ta risker. Och det är totalt naivt att tro att man kan förverkliga sina drömmar i livet utan att ta en viss risk. Vad jag menade med detta? Inte att man inte ska ta risker. Men det är stor skillnad om någon kommer till mig och säger till mig: Adli, vi ska bygga en stad i öknen. Bra. Ge mig data. Ge mig konkret information. Har du pengar för att göra det? Nej, jag har inte pengar. Okej. Vad vi ska göra? Har du plan på att skaffa pengar? Så du bygger dina dröm på riktigt data. På reella grejer. Inte på falskhet. Många svenska tjejer lämnade Sverige. Inte bara Sverige, andra länder också. De lämnade till USA med det stora drömmen. De vill vara stjärnor i USA, i Hollywood. Vissa av dem, väldigt få av dem lyckades. Flesta kom tillbaka. Och de värsta drabbade gick in i pornografisk industri. Därmed det fanns en väldigt känd tjej, svensk skådespelare, Greta Garbo tror jag. Hennes bild finns på sidlar, svenska sidlar. Det här är ett exempel på hur man gör detta, hur man förverkligar sina drömmar. Garbo byggde sin skådespeleri och riktigt här i Sverige. Så när hon lämnade till USA, hon var på 50-talet, hon var redan väl etablerad skådespelare. Så hon gick till Hollywood med prestige och med styrka och kom in i Hollywood som är väl etablerad skådespelare. Så hon fått det här respekt som hon värd. Hon gjorde jättebra karriär. Det är viktigt att man bygger ett bas först till honom eller henne innan man börjar gå vidare. Och det var för Ivo. När i första föreläsning som jag gjorde, jag pratade om mitt önskemål eller viljan att det här projektet ska utvecklas rejält i Sverige, i skandinaviska området, så att de här idéerna får en acceptans genom det svenska samhället och det skandinaviska samhället och miljön. Sen det blir mycket lättare sen att detta går vidare till andra platser i världen. Så man måste jobba hela tiden systematiskt. Och man måste ha en reella mål. Riktiga, klara mål. Och man ska inte ha en illusion
Utan allt ska byggas på verklighet. Och det var för det är väldigt viktigt att när du träffar en människa, oavsett det är en människa, och du får drömförslag. Jag ska hjälpa dig. Du ska bli så, du ska bli så, du ska bli så. Man måste vara försiktig. Mycket försiktigt mellan att och skilja mellan ett löfte som är sant baserat på fakta eller ett löfte som är baserat på falskhet. Så en riktig succé, en succé bygger på, jag tittar på klockan bara, en succé som bygger på reell framgångar, inte på illusioner. Och tyvärr, jag har sett i mitt liv, träffat människor i mitt liv som blir totalt krossade på grund av att de har gått in i ett projekt som var falskt projekt. Och där de förlorade allt. De förlorade deras pengar, de förlorade deras prestige, de förlorade deras rykte. Så man ska inte vara naiv och tro på allt som sägs till dig. Och det handlar inte om att man ska vara att man ska inte tro på människor eller på stora drömmar. Inte alls. När John F. Kennedy på 60-talet lovade amerikanerna att USA kommer att sätta en människa på månen genom några år. Han lovade inte amerikanerna på något sätt, utan han pratade om ett projekt som jättestort, kolossalt projekt. Men han visste precis att USA hade kapacitet. Det fanns den teknologi som behövs. Det enda som var kvar är ett beslut från regeringen. Så menar jag när jag pratar att man ska inte springa efter falskhet, utan man måste vara säker på projektet. Att det finns resurser och det finns viljan att göra det. Sen, grejerna tar tid, det är helt annat. Det är klart att de riktiga stora drömmarna tar mera kraft och mera tid. Och de stora succéer som man vill nå i livet, de tar energi och de tar kraft. Och det kanske man kan inte klara dem i kortare tider. Men när du blir lovad något, när du blir kopplad till en person som lovar dig något, du måste hela tiden kolla på att du får grejerna levererat till dig. Och detta är mer viktigt faktiskt för de som är lite mellan er som är yngre i ålder. För när man är ung, man är ivrig. Man vill gärna göra stora grejer. Samtidigt som man är oerfaren. Och när man är oerfaren, det blir lätt att lura. Det finns onda människor överallt. Och jag säger inte detta för jag har råkat illa. Jag har mina läxor i livet. Så jag säger inte detta för att på något sätt nedvärdera er intelligens. Det handlar inte om det här. Utan det handlar mer om att i de tillfällen till exempel som jag blev lurad att gå in i falska drömmar. Det kanske handlade om att jag var oerfaren när jag var mycket yngre. Det handlade också om att jag var ivrig. Jag ville gärna göra grejer. Jag såg inte de signaler som har kommit
För det kommer signaler hela tiden för dig när du börjar komma i kontakt med människor som lovar dig mycket. Och du måste vara väldigt observant till de här signalerna. Jag hade en vän till mig som gått i businessrelation, projekt med en landsman, en kille från samma land här i Sverige. Och min kompis var väldigt ivrig. Han kommit nyligen till Sverige och vill göra något. Han slutade sin utbildning och sen försökte hitta ett jobb. Det fanns inte möjlighet för honom, så han tänkte på business, på affärslivet. Då han träffade en annan kille då, som är av den här typen som jag försöker beskriva, den luriga typen som kan känna på snabbt sina offer. Och tyvärr den här killen, han är ivrig och han vill göra något, och sen han kom i kontakt med den andra personen. Och sen det gick väldigt snabbt, för den här personen lovade honom att han kan starta en business med honom, och de ska göra så och bygga storföretag. Och under processen, jag brukar fråga honom, men vad säger din kompis? Han säger att vi ska investera pengar. Ja, han har pengar. Nej, men pengarna finns någon annanstans och han kommer att hämta dem till Sverige. Och det var de här stunder när hans kompis sa grejer som har inte kunnat leverera. De var varningssignaler, och jag sa till min kompis några gånger att detta är varningssignal. Du måste hela tiden värdera vad din vän gör. Du ska inte bli fången av själva drömmen. Men det här vännen lyssnade inte till mina varningar. Trots att jag insåg att han glider åt falskt håll. Och jag kommer ihåg att sista gång en av de sista gånger som jag satt med honom, han blev väldigt arg på mig. Han sa att du står i min väg, du vill inte att jag ska lyckas. Du vill inte att jag ska nå mina mål i livet. Och jag sa till honom att det handlar om detta, inte om detta. Jag bryr mig om dig mycket. Och för att jag bryr mig om dig, jag säger inte att du ska inte fortsätta, men jag säger att du ska vara mera försiktig, och du ska kräva leverans, och du ska hela tiden värdera vad du får och hur mycket du får och hur mycket inte du får. Och då sa min vän, men han var verkligen irriterad, så att menar att då ska jag inte ta risker för att nå mina mål i livet. Och det sa, och det var för jag återkommer till det. Sen jag har aldrig sagt det. Det finns ingenting i världen som du kan göra utan att ta risk. Alla mina drömmar som jag har uppfyllt hade sina risker. Så du måste ta risker. Men att ta risk något, och att det blir förblindad av ett luft som hänger i luften, i en annan. Vad jag säger till honom, att du måste ha någon kontrollmekanism, att du måste hela tiden kolla om de här lyfterna faktiskt är förverkligades. För problemet med det här killen var att
Varje gång han till exempel de får lite problem i business så han, i affären, så han går till sin kompis och frågar honom. Och då säger han, okej, men pengarna kommer nästa månad. Efter ett tag pengarna, och sen en månad går förbi och han får inte pengar. Ja, men jag har blivit lån. Så det var några grejer som hänt efter varandra som gjorde att jag började misstänka att det killen eller hans kompis var inte sant med honom. Det slutade tragiskt på att han på slutet upptäckte detta. Och när han upptäckte detta, han var redan haft massa skulder på sig. Så han tog hela smället och den andra lurig person stack iväg. Så han betalade väldigt högt pris för sin naivitet och sen oförmåga att se skillnad mellan en rejäl dröm och en rejäl succé och en falsk succé. Och jag avråder er allihopa som hörde er på lyssningen att det här är väldigt viktigt, att man kunna skilja mellan falska löften och riktiga löften. Och man ska testa de människor som man är med och se hur mycket de levererar faktiskt. Så att man inte spenderar sin energi på projekt som är från början var inte alls ett sant projekt. Men är projektet är sant, det finns en rejäl potential där, då får man gå vidare med detta, men aldrig tappar omdöme, aldrig tappar försiktighet, aldrig tappar frågasättande mentalitet. För på slutet det är det som skyddar dig från att hamna i en lurig projekt. Så det är tredje komponenten. Den sista komponenten som är viktigt, att din succé i livet, dina mål i livet och vad du gör i livet kan bara betraktas som succé om det är kopplade till större filosofi i livet. Jag menar, låt oss säga så, att vara rik i världen bara för att du vill njuta av livet i sig själv, inte riktigt succé. Om du har inte en holistisk eller övergripande syn på livet, om du har inte filosofi i livet som binder ihop de olika aspekterna av ditt liv, då kommer inte den succé att ge det resultat som du vill. Eller till och med den kan orsaka att du betalar väldigt högt pris i andra aspekter av ditt liv. Och jag vet detta, jag känner detta. Jag känner det är hos vissa människor. Jag har sett detta ske. Jag känner en person som har varit väldigt framgångsrik i sin profession, i sitt arbete. Och han har nått väldigt höga positioner. Men eftersom att han har inte det här eller holistisk eller övergripande syn på livet, han misslyckades i andra områden som är väldigt viktigt. Han misslyckades i sin kärleksliv till exempel. För han kunde inte balansera det här på rätt sätt. Han lagt allt på sitt jobb och han negligerade andra aspekter som är väldigt viktigt i sitt liv. Men om du har det här övergripande eller holistiska filosofi i livet, då kommer alla bitar, alla delar av ditt liv att vara väl kopplade till varandra. Så det blir så att den materiella succé
succé. De pengar som du får mera än andra. Din avancering i din karriär. Att förstärka din succé i andra områden i ditt liv. Men bara att kunna göra en viss grej. Jag menar, jag kan ta ett exempel. En gång jag träffade en person som är biljonär. Väldigt, väldigt rik. Och jag satt med honom och pratade lite om vad han gör i sitt liv. Han är inte gift. Han har ingen barn. Och det är inget i sig, det är inte problem, men när han började prata om hur han lever. Han sa till mig att jag har ingen, jag har bara mina pengar. Och ibland jag känner mig väldigt ensam, så jag går på natten. Klockan 3 på natten. Och går till en nattklubb bara för att sitta och hitta någon människa som jag kan prata med. Så trots att han verkligen har lyckats väldigt bra i att samla bra pengar. Andra aspekter av hans liv är totalt tomma. Är det en succé? Jag tror inte att det är en succé. Och man kan inte faktiskt utnyttja de här pengarna på rätt sätt. Och man har inte en holistisk eller övergripande syn på livet. Allt. Att få allt från i livet handlar om att ha ett balanserat liv. Där alla de här bitarna får sin plats i ditt liv. Och det finns människor som är väldigt rika i världen. De också de har lyckats med att bygga deras andra delar av deras liv. Och väldigt fantastiskt sätt. Jag känner en vän till mig som han är miljardär. Han har jättebra företag. Men det är inte det enda som han har. Det är inte pengar bara som han har. Han har väldigt fantastisk fru, en dam. Vi känner dem som familj. Och han har underbara barn. Man har väldigt fina relationer med människor. Alla har väldigt bra respekt för honom. Och han försöker utnyttja sina pengar på väldigt bra sätt. Och han är väldigt, väldigt intresserad av att hjälpa människor på lokal nivå. Han är entreprenör och han sa till mig att hans dröm är att hjälpa unga tjejer och killar att nå deras mål i livet. Han har en holistisk filosofi. Han har en övergripande filosofi i livet. Detta är succé. Okej. Jag känner nog att lektionen har nått sin slut. Och i det här föreläsningen fokuserade på att reflektera om succé och ha reflektioner på succé. Vad innebär succé? När jag kallar vad jag gör i succé. Och jag pratade om 4 element, komponenter. Att succén ska definieras i relation till humanism och humanistiska värden, moral, renhet och hjärtat. Hur mycket det gör att människor kommer närmare varandra. Det är också kopplat till kontinuitet.
hur spridd din succé över tiden. Jag pratade om att man ska skilja mellan falsk succé eller illusioner och riktig succé. Jag pratade sist om behovet att koppla detta till en holistisk eller en övergripande filosofi i livet. Nästa föreläsning, jag kommer att prata om de viktiga aspekter av succé, de 3 grejer som förvandlar dina ansträngningar till succé. Första steget, du har förstått på övergripande sätt vad du är efter egentligen. Men sen istället vi kommer att prata om processen själv. Det handlar om 3 punkter. Mål, hur du väljer dina mål, hur de här mål ska se ut. Så det första var om mål. Det kan vara en mål, det kan vara många mål. Ett mål, det kan vara många mål. Vi kommer att prata om strategier. Hur du väljer, planerar. Hur du planerar för att nå de här mål. Och sen i tredje element, vi kommer att prata om implementering. Eller hur du gör. Så först du väljer dina mål. Sen du bygger strategier. Och sen du förverkligar de här strategierna. Och vi ska ta några exempel både på personligt plan. Och det kanske är kollektivt. Jag ska se vad är bästa exempel som jag kan ta för att förklara de här grejerna. Men min fokus i första lektionerna är faktiskt om den individuella nivån. Så vi kommer att prata så mycket just om den här aspekten om succéer. Och sen processerna, mål, strategier och implementering leder till en individuell succé. Åtminstone i de här 2-3 lektioner. Så min fokus är i första serien. Och de här lektionerna är på den individuella nivån. Jag känner nu att jag har nått faktiskt mitt mål med den här föreläsningen. Nu klockan är 2 efter midnatt. Så jag vill gärna hälsa er godnatt. Och vi ses i kommande föreläsningar. Det är er bror Adli Abuzidar. Hej då.